allihopa! Idag har jag tänkt att spela in den andra delen i min Beauty Essentials-serie. Och jag hoppas att ni tyckte om den första delen och att ni kommer tycka om resten. Jag tyckte det var jättekul att spela in den första videon. Så idag tänkte jag prata om borstar som är mina essentials. Så vi sätter igång! Den första borsten som jag tycker är ganska viktig, det är någonting som du kan applicera din bas med. Jag vet att man kan använda händerna och fingrarna till det, men personligen så tycker jag att det är mer hygieniskt och det blir mycket finare resultat om du använder något typ av redskap. Du kan antingen använda en helt vanlig traditionell foundationborste, en stipple brush, kanske någon svamp som jag använder. Hitta någonting som du känner dig bekväm med. Nästa borste som jag tycker är ganska viktig är en helt vanlig fluffig puderborste. Och du kan antingen använda det till att applicera puder då, men du kan också använda det till att applicera bronzer om du vill ha en lite mer naturligare look. Du kan använda det till rouge, någonting som du kan liksom blanda ut med. Jag vet att det är mycket ELF i mina videos och jag är inte sponsrad från ELF, jag lovar. Jag tycker bara att de har grymma grejer för priset man betalar. Och deras borstar är riktigt bra kvalitet och de ligger ungefär mellan 20 och 45 kronor. Sen tycker jag det är väldigt bra att ha en snedställd borste utan något slag. Den här just är ifrån Smash It Cosmetics och är inte jättekompakt. Den är ganska så här flimsig eller vad man ska säga. Men den är jättebra att använda när man ska göra konturer med någon typ av skulpteringsskugga och exempelvis en bronzer. Sen till brynen så tycker jag det är jättesmart att ha någon typ av snedställd borste som du kan fylla i dina ögonbryn med. Du kan använda den här till eyeliner också, men jag använder den till att fylla i mina ögonbryn. Sedan till ögonskuggsborstar så är det egentligen två stycken borstar som jag tycker är nödvändiga. Och då är det först en helt vanlig ögonskuggsborste. Du kan antingen köpa en som är lite mer kompakt eller lite mer fluffig som du kan använda över hela ögonlocket. Och den andra borsten är en blendingborste. Just den här är ju från Peggy Sage. Jättebra kvalitet på de här borstarna. Jag vet dock inte var man köper dem för jag köpte den på ett parfymeri. Men jag vet att Kix har en jättebra blendingbrush som jag faktiskt har. Den ser ut så här och den är inte riktigt lika fluffig som den från Peggy Sage. Men den är ändå väldigt bra på att blanda ut i globlinjen. En blendingbrush är alltid jättebra att ha. Om du inte vill använda den till ögonskugga så kan du alltid använda det för att skapa konturer runt näsan. Du kan använda det till highlighter, du kan blanda ut ögonskuggan du använder bara på ögonlocket och så vidare. Sen som jag pratade om i min förra video så älskar jag att använda kräm eyeliner för det är mycket lättare att kontrollera tycker jag. Men om du tycker att det är lättare med flytande eyeliner så är inte den här borsten nödvändig. Men någon typ av eyelinerborste som du kan doppa i din kräm eyeliner. Och jag har två olika här, jag har en som man fick med i en L'Oreal kräm eyeliner som faktiskt är jättebra. Och sen har jag en snedställd ifrån ELF. Och sista redskapet är en ögonfransböjare och den här tycker jag gör riktigt, riktigt stor skillnad faktiskt. Ögonen ser mycket mer öppna ut om man böjer upp dem och det är inte farligt. Jag var jätterädd för såna här innan jag köpte en. Jag trodde typ att jag skulle knipsa av mina ögonfransar. Men den här gummigrejen som sitter här emellan hindrar det från att hända så du behöver inte oroa dig. Men jag tycker att det gör mycket stor skillnad och jag använder den här varje dag. Sedan något som jag tycker är väldigt bra det är att ha en brush cleanser. Den här är från Isadora och den ligger på ungefär 60 kronor. Men jag vet att Kix egna märke har en för typ 40 kronor eller någonting. Men de här är jättebra. Man sprayar på en pappersservett och så gnuggar man borsten i det. Så blir den dels helt ren ifrån bakterier för den har handdesinfektion i sig. Och sen så luktar de också mycket fräschare. Så det var allt jag hade för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp. Och så får ni ta hand om varandra så ses vi i nästa video. Hejdå!